start 40, höger 5 minus över krön 40, lyft 30, höger 4 över krön nyper 2 plus, till vänster 3 nyper 2 över krön 150. Höger 2 över krön? Nyper 2 över krön, 105, höger 5 minus 100. Ja. Höger 3 120. Ja. Höger 2 minus feldoserad. Till höger 4 minus över krön. Vad sa du? Höger 3? Alltså, höger 2 minus feldoserad till höger 4 minus över krön. Här kommer det. Till höger? Höger 4 minus över krön. Till vänster 4 halvlång. Över litet krön. Öppnar över stort krön. 40. Lyft 40. Höger 6 över lyft 80. Ja. Öppen vänster 1 i vägskäl. 40. Höger 4 halvlång nyper 3 över krön 30. Vänster 4 över krön 30. Dubbelvarning vänster 2 minus halvlång över krön. Vänster 2 minus halvlång över krön. Sten ytter trång 30. Öppen höger 1. Vänster 3 över krön. Vänster 3 över krön nyper minus 50. Krön i höger 4 80. Krön i höger 4. Höger 3 kommer sen över krön. Öppnar över krön 120. Öppen hårnål vänster i vägskäl. Ja. Hinder inner 100. Ja. Höger 3 plus. Öppnar över krön 80. Vänster 4 till krön 120. Ja. Vänster 4 plus 200. Ja. Krön 80. Lyft 60. Ja. Vänster 4 plus till höger 4 plus över krön. Ja. Till lyft håll vänster 80. Ja, nästa. Krön 60, höger 5 över lyft 60. Höger 5 över lyft 60. Vänster 4 plus nyper 2 i vägskäl. Ja. 100. Och så ingenting åt helvete där. Vänster 2 plus halvlång 60. Vänster 2 plus? Ja, halvlång 60. Lyft i höger 3 plus. Till, lyft i höger 3 plus till krön i vänster 4 minus. Vänster 4 minus. Höger 4 över lyft 40. Krön håll vänster. Till höger 3 över krön 60. Höger 4 minus 60. Fan, höger 4 över krön 100. Litet krön 40. Fan. Vänster 4 minus över krön. Öppnar över krön 40. Vänster 4 över krön 40. Höger 6 över lyft 150. Krön 40, höger 4 minus 40. Vänster 4 minus, öppnar över krön. Asfalt 30, asfalt 30. Stopp upp och nu får se. Ja, bra att du klarar det. Pass höger 1, det var den i vägskäl. Öppnar över krön. Till vänster 4 plus 30. Vänster 5, 40. Nu vet jag inte vad jag är. Vänster 5, minus över krön. Fan! Oh.